Hej och välkomna till veckans Malmrotare. Som ni ser så är det ju inte Anders Malmrot som står, utan det är jag, Jörgen Forsberg, som får agera stand-in. Jag har fått här en liten fusklapp av Sofia, med tanke på att jag inte gör det här så ofta. Så kamerakvinnan Sofia Nyström har gett mig en fusklapp och vi ska prata om dagens tävlingar. Höjdpunkten i dagens tävlingar är ju naturligtvis Darter Fs lopp, där vi återser Perfect Spirit. Men motstånd saknas verkligen inte. Timo Nurmo sedlar ut Söratseputs som skördade fina framgångar här tidigare i våras. Och Per-Olig Mittfjäll skickar även över Ferrari BR. En annan ny spelnyhet idag är det debutpremiär för V4 Express. Så att nu kommer det att saxas med Åby på V4-spelet ikväll. Vilket är kanske ett så här, speciellt i dessa tider när vi inte har någon publik på banorna, ett trevligt spelinslag. Sen vill vi, när vi ändå är inne på spel, så vill vi slå ett slag för vårat andelsspel. Vårat tillsammanslag Solvalla andelar, som du hittar på solvalla.se/andelsspel. Var det rätt, Sofia? Ja, du nickar. Vi är nöjda så. Det är strålande väder. Det blir fina förutsättningar ikväll. Tror jag 10 grader varmt. Så att det blir bra tävlingar. Tack och glad påsk!